Wow, vilka skatter! Det måste vara ädelstenar för mycket pengar som helst här. Jippi, vi vann! Vi är bäst! Kom ihåg vad farfar sa. Att den magiska masken kan göra vad som helst bara man trodde på det själv. Ja visst, men vad menar du? Tänk om inte det här finns på riktigt. Eller vad tror du? Hej då! Vi syns igen!